Jo, men Playlist är egentligen, det är mitt andra album på engelska, men mitt fjärde album. Och jag har väl egentligen inte tänkt att det är ett sådär klassiskt skrivet album, utan det är ju mer en playlist med ihopsatta låtar som är mina favoritlåtar just nu. Och jag är ju liksom alltid i någon slags skapande process. Eftersom att pandemin kom och det blev två svenska album, och nu när det liksom är dags att kunna liksom ta sig utomlands och i alla fall ge en chans att promota sin musik, så har jag märkt att så här, men, för jag har gjort mycket collabs med artister utomlands, och då när de liksom ska in och lyssna på min musik på Spotify till exempel, då finns det ju så mycket svensk musik nu, så att jag kände att nu måste det komma ut någonting så att det finns färsk musik på engelska med mig, så att de i alla fall kan hitta liksom, om de hittar mig så vet de att det finns ny engelsk musik och inte bara Röda huset till exempel, eller liksom lite sådär, mer svenska visor som jag gjorde förra året. Det blir lite mer tillgängligt liksom. Ja, exakt. Ah. Så att jag har ju längtat efter att få släppa på engelska, för att det är liksom där jag egentligen har alltid känt mig som mest trygg. Men jag håller ju redan på och skriver på ett tredje engelskt album. Så att jag är alltid liksom... så att den här plattan känns lite som att den... det känns skönt att den bara är ute, så att den får liksom leva ett liv, vad det nu liksom, det kanske är en låt som någon hittar, eller, och det är därför jag just har döpt den till Playlist, för att det är mer min typ av playlist, och så får folk hitta sina favoritlåtar på den liksom. Ja, för det är ett väldigt brett album. Ja. Du kan få allt där, det du är sugen på, precis som du beskriver. Precis. Men jag tänker så här, det finns ju en tydlig liksom Benjamin Ingrosso aura också i varenda låt. Den hör man bara efter några takter. Tack snälla. Ja, men så är det. Och jag tänker, om du själv skulle beskriva den här auran, för det är inte helt lätt att berätta vad den är. Nej, alltså, det är ju en jättekomplimang, så tack snälla. Men jag tror att det är... Jag har ju liksom lyssnat på väldigt gammal musik ända sedan jag var liten, och är alltid inspirerad av det. Och det är oftast alltid det som är ett, så här, grunden i mitt låtskriveri. Att det kommer från en gammal era, om det är liksom, ja, men 70-80-talet. Och det är väl oftast det som jag alltid... Liksom, jag skriver oftast låtarna på piano och gitarr först, och sen kommer en produktion liksom. Så att jag tror att det kan ha med ackord att göra, eller mina melodier och så. Men jag skulle vilja säga att den här plattan är väldigt så här, musikaliskt sett så är det väldigt mycket melodier, vilket jag älskar ju. Men också att det finns en ja, men det har ju gått 4 år sedan jag släppte mitt första engelska album, så att det textmässigt så har jag också blivit äldre, och det hoppas jag att man kan höra när man lyssnar på skivan.